skolavslutning i kyrkan med religiösa inslag. Ja, det vill Alliansen nu tillåta genom en ändring i skollagen. Och i Fridlevsta, där frågan diskuterats livligt, är kyrkoheden idag nöjd. Det var på tiden. Det är någonting som många av oss, både inom kyrkan men också inom skolans värld, har längtat efter. Att få se mer tydlighet i den här självklara frågan. Alliansen föreslår nu en ändring av skollagen som innebär att avslutningen får hållas i kyrkan. Det innebär också att det är tillåtet att prata om Gud och att sjunga psalmer. Ja, det har funnits en otydlighet och en osäkerhet ute i skolan om hur man ska hantera detta med att om man får vara i kyrka och avslutningen eller om man inte får vara det. Och nu föreslår vi en tydligare lagstiftning kring detta område. Enligt rektorn på Fridlevsta skola har man inte planerat hur avslutningen ska se ut i år. Men kyrkoheden hoppas att man kan gå tillbaka till sin gamla tradition. Det känns så befriande att vi har ju tyckt hela tiden att varför gör man en höna av en fjäder?